chans till revansch, ja, det är mottot som Rögle går in med till kvällens match mot Oskarshamn här i Catena Arena. Det blev ju en snöplig 6-5 förlust i sadden senast efter att Patrik Karlqvist varit inblandad i alla 6 Oskarshamnsmål. Rögle hade ledningen ett par gånger i matchen men lyckades inte knyta ihop säcken, och det är något som Rögle vill förbättra till kvällens match. Medan backen Samuel Jonsson. Samuel, det har gått några timmar sedan nu, sedan Oskarshamns matchen senast. Hur har ni reflekterat på den matchen? Nej, men vi har kollat mycket video och sett att vi gjorde många bra saker. Och det ska vi ta med oss till ikväll. Och sen slipa på detaljerna som inte var så bra. Så det är det vi ska göra ikväll. En detalj som kanske inte var så bra, det var att behålla ledning. Hur ska man göra det? Nej, men det handlar om att vara stark på pucken och skapa långa anfall liksom, och trötta ut deras spelare och alltid vara med hemåt. Så att det var något som vi inte riktigt lyckades med där borta. Och sen samtidigt disciplinen håller oss utanför utvisningsbåset. Så är det med din egen sång så här långt? Nej, men det känns bättre och bättre. Gillar att hänga med uppåt i anfallen och fått några bra lägen och lyckats stänka dit några baljor. Så att sen framförallt netfront-spelet framför eget mål tycker jag har blivit mycket bättre den senaste tiden, och det är något jag jobbar på varje dag. Klackens match idag, lite extra för dem såklart. Vad betyder de för er? Oerhört mycket. Det är så kul att de är här nu när man haft de här tråkiga säsongerna bakom sig med corona, så att det är fantastiskt att ha dem nu på läktaren. I Oskarshamn så lägger vi såklart lite extra fokus på Patrik Karlqvist som gjorde 6 poäng mot Rögle senast och satte faktiskt ett SHL-rekord med den noteringen. I kvällens match så är det också klackens match som Samuel Jonsson var inne på där i sin intervju, och det finns biljetter kvar till matchen ikväll. Så gå in på roglebk.se och säkra din plats så fort du bara kan. Det ser ut som ett pyttetåg som går ner från stan med först AIA vid 15.00 och sen ett extra insatt pyttetåg klockan 16.00. Det finns platser kvar där också, så gå in på roglebk för att hitta mer information om det. Vi ses här i Catena Arena ikväll. Det här var Grönt och Vitt Game Day.